konflikt med Västbyn är det sista vi behöver nu. Två saker kan de i väst. Luras och slåss. Ta dig aldrig över till andra sidan älven. Längre upp vid forsen finns en passage över till öst. Men berättar du för någon är du dödsdömd. Om man vill få kontakt med någon som är väldigt långt bort. Det bästa är om man söker upp den andra. Heter Meja. Halvdan. Sikta. Och skjut. Pirrar lite här uppe. Och så känns det nästan som att det flyger runt på så fjärilar här nere. Rutten fisk. Mm. Du har ätit rutten fisk. Det här är ingen lek, Halvdan. Man måste våga för att vinna. Vi kommer försvara vår by! Vad hände? Jag vet inte. Men visst var det kul? Om inte vi får vara med varandra så är det ingen mening med att vi är kvar. Jag vill inte vara utan honom. Halvdan är borta. Ingen sviker den andra, vad som än händer. Meja! Du får inte slåss på riktigt. Säg förlåt mig.